Ja, här är vi alltså på plats i Vängdang. Det är en liten by utanför Sangwop. Vi har här världens i särklass hemligaste agent. Vi kanske ska ta och få lyssna lite grann hur det går till att vara så här hemlig. Hallå? Hallå, ja? Så. Nähä, vi tar en till. Får vi se. Så, ja. Ja, ska vi se. Ojsan, ojsan, ojsan. Jaha. Hej. Jaha, hej själv, ja. Hur står det till här i hemliga djungeln? Ja, yeah, hallå. Remember one thing when you talk to me. I am secret from the secret people, so I must talk secret. Ja, ni har alltså gått symaskinskurs på Singer. What are you trying to make skoj om med? Ja, vi kanske ska få höra lite grann. Ni har fått en medalj, se här. Don't even touch, don't. You never touch this medal. That's show the people that I am from the secret people. Aha. I am a secret agent, so I can talk just now. How secret are you egentligen? Secret or secret? I am so secret, so I just can do it like... Yeah, can you, hold on a second. I can just do it like this. Oj, vad tog ni vägen? Jag visste att han försvann helt och hållet. Hallå, Sam? Hallå, ja, var är ni någonstans? Ja? Hallå, ja? Hallå? You can't see me? Nej, jag kan se ju. Ja, var är ni någonstans? Ja, hallå? Ja. Så säkert är jag. Ja, vi får ta lena tillbaka och återkomma här till Vängbock lite senare, tror jag. God kväll. I serien Svullo vill inte gå in så kommer ett nytt spännande avsnitt av Svullo vill inte gå in. Jag lägger ut nu. Kan få VB, tack. Kan få 3B. Nu ska jag lilla fina bilen så. Så kul, det är så roligt. Tjena polaren, läget? Oh, tack, jag har köpt en liten leksaksbil. Jag ser det. Får man med och lila lite, leka med henne? Nej. Va? Och så lilla bilen. Nej! Lilla jag får bilen. Alltså inte vara med. Lilla. Och så jag har en egen bil, ja. Och så kör jag lilla bilen. Och så kör jag lilla bilen. Så. Den där verkar fin. Ja, den är jättefin. Mm. Den var fin. Kan jag få min bil? Den håller käften på dig, gör mig nervös, ja. Ska vi spela igen? Ja, jag vet inte riktigt om jag är upplagd, men okej, vi kan ju prova lite. Vi spelar spelet Nu gömmer vi smällen. Aha, ja, det låter ju kul. Ja, den är jävligt kul. Du tar den här då, så håller du för sådär. Jag håller den så. Håller så. Ja, jag håller den så. Så ska du titta på de här två knogarna här då. Ja. Båda knogarna, de kan komma mot dig här. Ja. Hejsan, ja. Var det kul? Ja, tack. Det känns rätt bra, tycker jag. Vill du ha en till? Ja, ja. Helt om huvudet, ja. Ja, kör vi. Aj. Var det kul? Ja, lite ont gjorde det allt, alltså. Okej, vi tar en till. Kolla noga på den här nu, för nu blir det vinkel. På näven, alltså, ja. Hejsan. Ha? Hur känns det? Jo, tack. Jag flera. Efter omständigheten rätt väl, tycker jag nog, alltså. Kina klart. Jag måste säga, jag håller på med det här. Vi fick ju datorer här nu. Ja, du också. Ja. Jag måste säga, nu har jag bodde i fjärde veckan här. Ja, jo. Jo, för fan, jag har den här boken. Ja, jo. Jag fattar. Jo, jag fattar. Jag jobbar med den dagligen. Och jag skulle inte kunna göra en enda på utan den här, måste jag säga. Ja. Ora. Det var bara en liten detalj. Ja. Kan du kolla sidan 139 där? Ja. Hur fan sätter man på den? Jasså? Ja. Nej, nu måste jag jobba. Hej puss. Vad vore livet utan färger? Nu en spännande färgtest. Ja, här befinner vi oss alltså nere på Svenska färgtestningsinstitutet, Svefärg. Och här har vi alltså världens mest berömda färgforskare, Svullo i vanlig ordning. Kanske kan få lite metodvisning på hur själva intestningen går till. Om vi törs fråga det kanske? Ja, det är väl därför jag är här, va? Ja, just det. Ja, det är mycket enkla saker. Man måste ha en spik för att kunna öppna burkarna, för att kunna komma ner i burkarna. Jaha. Kan du säga det? Ja, man måste ha en spik alltså för att komma ner i burkarna, och publiken kan se att vi måste ha en sån. Just det, bra. Du är inte så jävla dum som du tror. Ja, tack. Oj, nu ser vi hur det går till. Ja. Här har vi då en så kallad skläckop. Det är så uppkallad efter en gammal fransman som gjorde färger. Han kokade gamla fillingar och gamla trosor från gamla horor. Ja, tror så att det så fick man någon blå färg som påminner mycket om mögelås. Det är franskt, det är härstamning. Nu får vi se.
Man lägger ofta näsan på för att få själva luktat så gott det här. Sen pensel, det är som en avsmakad käft. Ja, förstår tror jag. Ja. Ner, så dra upp, måste kolla liksom. Ja. En del är unga, en del är gamla och en del är unga. Men här, ja, ser jag ser. Jönsfärg. Ja. Ja, vi går vidare. Här har vi en väldigt farlig den där, ja. Det är den här svetvåan, ja. Jaha, ja. Det här är tydligen svensk, ska vi säga, öppnings... Den har vi där, jaha. Vårdligt farligt, den förtärat indannas, så här. Det verkar väldigt farligt. Så, ja. Oj, vad det luktar. Jag känner det här. Det sprider sig en sorts tinneliknande doft här i lokalen. Så, ja. Vi kanske har någonting att komma med den här. Får vi se om det kan vara en våtfärg eller om vi har att välja mellan den här. Ja, nu ska vi se. Det här ska vara en bra grundaffär. Det ska vi nog fan ta och kontrollera. Jaha, det ska vi ta och göra, ja. Vi kanske ska göra det berömda testet, så ja, den ser ju mogen ut. Ja, ser halvmogen ut, men ja. Den verkar vara jävligt, den är inte sån där välhängd som man hade i gamla tider. Ja, det är lite halvdrag på den. En halvdrag i färg, jaha, den här... kanske man kan ha, det är en juniorfärg rent utav, säger vi då, ja. Kan vi säga att den kan vara väldigt bra att grunda båten med, ja, så det börjar rinna. Ja, det är inte bra efter första sippet att det börjar rinna direkt. Nej, som man säger, det kan vara rekommenderat till alla båtar, ni som åker på mahognybåtar, vanliga båtar, mycket bra att grunda med. Kan åka snabbt som fan, och häng med. Ja, jag hänger på. Vi ska se här den sista färgen, och den ser mycket, mina damer här, den ser så farlig ut att jag knappt törs på i lokalen. Det här är årgång, det ser man direkt. Jaha. Du ser själva att den har fått... Det kändes en helt annan viktfördelning på den här. Oj. Det låter nästan som om att man släppte upp ett gäng fladdermöss. Du vet, kände du det? Ja, jag kände liksom själva... Sa det liksom. Vikten är... Ja, jag sänkte det hela efter den gamla Fridor Canadian. Det är det, ja. Oh, den Fridor Canadian, ja. Det är ju den klassiska färgen. Det är den klassiska. Det här är mycket... åtgången på franska rivieran. Och ser du oj, själva hänget på den där, att den inte släpper i första taget. Ja, jag ser det. Då det är det bra. Det här är grejen. Nu ska vi se. Det här är det kanske är en färg man ska ha och måla väggar med, kanske man får tro själva annonseringen. Vad ser du? Man kanske har det till del. Utmärkt! Det här, det är riktigt grundaffär att ha på fredagar, vet du. Det är det, ja. Jag tror vi får bryta här för att vi ska ta och gå över till annan spray. Vi ska ta och kolla sprayfärgen om en liten stund. Jag vet vad närmaste bolag ligger. Ja, det är... Jag måste blanda vi återkommer alltså från den annan omgång. Jag tror många i min generation minns Elvis Presley. I did it my way. Men nu har vi honom, 90-talets legend, Tollis Presley. Hemma hos Tollis, ingen mindre än Agne. Ja, vi är alltså nere i Tollis Presleys lilla antika förråd av hans egna gitarrer. Och vi ser, oj, nu kommer Tollis själv, vi kanske kan få höra lite grann hur det står till i samlingen och hur det har gått till att samla upp alla de här fina gitarrerna. Hej! Don't be cruel. Ja, vad är det för liten sak, en liten sorts trimmad gitarrdel här? Ja, jag försökte vinna ut någon vätska ur det, men det gick åt helvete. Ja. Jag dricker årgångsviner. Jaha, jag ser det är vin och blanco där. Ja, visst. Ja, vi kanske ska få titta lite grann och se här en röd gitarr som vi har. Rör inte mina grejer. Nej. För då kommer den här, det vet du. Nej, väl, ja. I am the king of rock and roll. Jaha. Säger du då? Ja, ni är alltså kungen av rocken och rollen. Ja, vem fan. Hound dog. Ja, det här man röapar från Transylvanien. En vanlig hängud, värd 700-800 dollar, köpte av en gammal flummare som höll på. Han och Hendrix drog ett par skinnhissar för. Här har vi en svart ifrån Toronto. Den är helt snabbt. Den står i närheten av en. Du ska få höra sustainen på den här. Varför ylar ni så? Hör jag sustainen på den? Ja. Visst är den bra? Ja. Ja, jag tycker jag har lite mer ryd. Gör för fan inte mina grejer! Jaha. Ursäkta lite, jag måste ta det. Jag ser, ni har en sorts lit. Ja, det är inte dvärg. Här är för danskarna, det är dvärgar som ska ha dem här. Jaha. Jag fan är någon grej. Vi kanske kan få höra lite. I am the king of rock and roll! Rock and roll! Ja, vi kanske kan få höra lite grann. Rock and roll! Vi kanske kan få höra lite grann när det går till. Heartbreak Hotel, jag vet för fan. Tunna minnet, vet du. Ursäkta lite, jag måste ta lite till. Det här är från Frankrike, Bordeaux. Ja, i flaskflaska. Ett sånt där, vad hänger det? Kolla här, en tysk gitarr som uppallade efter Heisenhower. Det kanske heter Spitfire? Nej! Rock and roll! Oj, ja, vi kanske rock and roll! Hello Cleveland!
Okej, ska du höra mig lira då, va? Vad är det för style du vill ha? Rock and roll blir det ju för fan. Ja, lite rock and roll. Det är väl därför jag är här. Jaha, tack. Fan, nu ska du få höra. Visst måste man få fläske på hela skiten. Jag måste säga, jag är väldigt imponerad. Man kanske kan få lite annat än... Såg du tekniken jag hade? Ja, någon sorts... Ingen som kan uppringa den i hela världen. Jag är snabb som en Formel 1-förare som åker. Ett varv efter varv som ett sammansvetsat getingbo. Det är för jävligt. Jag är helt... Love me tender, va? Jag tycker det ser ut som någon sorts abstinensliknande teknik. Men jag... Får du driva med din jävla tönder? Ja, jag skulle kunna tänka mig att det kanske lite folklor. Du var dum i huvudet. Ja, ja. Använd rullstol! Ja, tack. På begäran extrainsatt en konsert med Elvis Presley. Över till Palladium Park i Sydney, Stockholm. Ja, vi finner oss alltså här i logen och Elvis Presley kommer att komma ut alldeles strax inför hans stora. Och här kommer han med de här! Jag ser hur han kommer ut här. Det är helt fantastiskt. Han kommer ut härifrån nu och det kommer bli ett jätteuppträdande. Han har med sig sin gruppi och hon är publiken i extas som kommer ut här och det är fullsatt med dem här, det är fullsatt. Och vi kommer ut här, vi ser... Nu håller du käften på, nu har du fått biljetter att gå och kolla på den här uppe, nu får du hålla käften. Elvis är bäst! Vad fan säger du, jag är Tolvis! Tolvis är bäst, skriker du? Jävla kärringjävel! Tolvis! Åh, det är sensation på gången. Det är en stor publik idag, jag kommer... Oj. Och vi kommer in med, fan, och det är helt otroligt, publiken extas. Publiken extas, vi ser här. Hallå Cleveland! Hallå Cleveland! Hallå! Tjejer och killar! Hallå! I love you! Vad fan är det en jävel här? Skit i det här jävla spel, det är jävla skit. Men fan, det är fan i mig kärring! Sitt och dra i mig som en jävla... Du hänger efter mig kronofogden för fan! Sånt här jävla skit ska inte lägga mig! Du är inte en jävel här! Så, häng inte efter mig! Häng inte efter mig! Ja, det var ju en trevlig liten framträdande. Vi befinner oss alltså nere i logen nu med Elvis här efter. Och det gick ju ingen vidare idag, Elvis. Hound dog. Ja, det var ingen stor publik. Det var en person jag kunde se i hela... Ja, vad ska du göra nu för någonting? Du ska snickra lite. Jaha, ja. Ser det. Jaha. Ska vi se, det är väldigt spännande. Han ska ta borra lite här. Ska du borra dig själv i knäna? Varför ska du borra dig... Varför ska du borra dig själv i knäna? Oj. Ja, känns det bra? Jag är alldeles deprimerad in i själen. Jaha, det är därför du borrar dig själv i knäna alltså. Menisken. Ja, och vad spelar man bättre då eller? Den var skön. Nu var jag glad igen. Oj, vi kanske kan idiotjucka. Oj, och nu kan jag börja idiotjucka också. Så lilla, så Pia. Tjena, vilken ball liten pryl, va? Ja, det är min lilla bobbe. Jag ser det. Ja, det kan skälla så. Är den brandsäker också? Ja, det, nej, man får vara snäll mot den. Jag frågar om den är brandsäker. Ja, det vet jag inte. Jag vet inte riktigt det. Så bra, det gick svull och så fin det ser ju. Åh, så fin lilla boven, ja. Åh, så tuttiluttin. Luttiluttan, så ja. Ja. Vad söt den är. Ja, tycker jag. Nu sitter den här. Oj. Ojsan. Oj. Oj, lilla pluttan. Den är brandsäker. Ja, det verkar inte bättre faktiskt. Oj, vad han brinner. Oj, är det varmt? Vad ska vi spela? Vi spelar... Woof!
Jaha, åh, det är kul. Har du spelat det? Ja. Ja, då vet du hur det går till då, att man delar ut halva kortleken så här, va? Ja. Så jag ska ha en bäst. Ja, där tar du dem. Ja, titta inte vilka det är. Nej. Och så ska man vända upp dem. Den som får högst vinner. Han ska sticka bo. Ja, jag är med. Ja, jag är också med. Ja. Boff! Så jag fick ett S och jag fick en liten dam där bara. Så då vann jag. Ett stick har jag. Boff, boff! Ja, jag har sex och då var en trea. Så då vinner jag det också, så det är väldigt bra. Tack. Ja, en hundra arsle. Ja. Boff, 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 boff! Kungen hade jag och jag hade en liten tia bara där. Så då vinner jag det. Har jag vunnit alla sticken, så du? Ja. Stick åt helvete. Jag tycker det här var kul. Så jävla kul är det, vet du va? Och den här hon kan... Boff, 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 boff! Det var en dam, du hade bara en femma. Så då fick jag det också. Ja. Bit på den här då. Boff, boff, boff! En sexa, då hade bara en liten femma, så. Jag hade mycket bättre kort än vad du hade där liksom. Boff, boff, boff. En tia igen. Se, fyra hade du. Jag vinner. Så, du kan ta det här jävla spelet och fara ända åt helvete. Blev du arg? Nej. Ta undan spriten. Va? Ta undan spriten. Va? Kolla min käft och jag säger, ja. Ta undan spriten! Jaha, jag ska ta undan spriten. Så kan du sitta här och spela bäst fan du vill! Ta undan! Spela! Ja, det ser lite fint flygplan som flyger. Brrrm. Brrrm. Hej, hej kompis! Hej, hej! Fint flygplan då? Ja, det är ett speciellt väldigt dyrt flygplan som jag har köpt i Holland faktiskt. Jaha, jaha. Ja, så... Vad är det, en Cessna? Ja, det är väldigt fint. Jag är lite rädd för min bror Svullo, att inte han ska slå sönder det liksom. Väldigt rädd är jag för det. Vem är Svullo? Ja, det är min bror. Jaha, är han elak eller brukar han lura dig? Ja, alltid. Ja, man ska inte vara elak, jag känner många som är elaka. Jag får inte titta på den. Ja, klart du får det. Åh, fin färg måste jag säga. Visst är det. Den är väldigt fin. Varsågod. Det är nämligen jag som är Svull och dumskalle. Du ser alltså inte det? Ja, det är jag. Ser du det? Ser du det? Ser du det? Ser du det? Ja, kan du nu säga att jag lite... Jag ska säga att fastnat lite i själva konceptet. Så. Ja. Jag vet inte fan, jag ska liksom få lite mer... Någonstans är det ju tråkigt, va? Ja, jag tror lite av det problemet vi lider av i korridorerna, att det är tråkigt någonstans. Den kreativa explosionen vi hade 1963, den har på något sätt kommit av sig. Ja, nu. Jo, ibland känns det bättre. Ja, nej, nu måste jag jobba. Hej, puss. Välkomna, Agnes Svullo på nya äventyr. Ja, hej och välkomna till veckans lilla religiösa inslag, Hej Gud! Vi ska idag tala om hur det är att vara multipelreligiös, det vill säga ha en väldigt massa olika religioner inom sig. Vi är alltså utanför Försvarsfallinstitutet i Nederbåden och vi har här världens mest religiösa man, Svullo. Han är faktiskt mohammedan, muslim, katolik, arab, gamla stan, pakistan, mohammedan. Och han är för cirka 46 olika religioner på en gång. Och det måste ju vara väldigt splittrat att ha alla de här olika tankarna och idéerna omkring sig. Jag skulle kunna... Tack kära. Tack. Stör inte. Tack kära. Tack. Ja, det var ju då den så kallade... Jag har ju alla religioner som finns. Jag har kristendom över ett bredare register. Det här hade jag min egna gud som jag måste ta... Det är alltid 2:55 jag tar honom. Nu var jag lite sen där för jag var, hade en annan sak. Jag var ju i Norge över en sväng och det sa att... Men nu var det min egna gud, så kallade Three Canadian Door-guden, som jag alltid måste be till. Tyvärr så kan jag tyvärr inte ge någon intervju. Jag har väldigt bråttom. Ja, det är strax för Mecka om jag förstår rätt. Ja, jag ska åka dit och be som ska mäcka en bil. Ha det så bra och vi syns. Ja, det är alltså väldigt splittrat idag att vara så religiös. Vi kommer åter nästa vecka med två om Bibel. Våra andra lilla andaktliga program får vi höra. Skönt och skönt. Jag tycker det är för jävligt äckligt väder. Nej, det är så jävla tråkigt så klockorna stannar. Va? Ta upp den där. Nej. Ta upp den där. Ja. Så. Nej, ska vi ta och ringa snuten och busa lite va? Ja, säg att det ringer. Nej, jag går inte in i den där. Jag går inte in i den där, säger jag. Ska försöka dra i mig, får se hur starkast då. Haha, lilla räka. Jag går inte in där, säger jag bara. Har du fattat det? Går inte in i den där, för du vet att det är rädsla. Vad fan? Oh. Nej! Ta bort den, släng den. Nu kan jag ringa. Nu jävlar. Jag hör inte.
Hallå, är det snuten? Det brinner inte! Ah! Undan med här jävla hundar och bort! Nu kommer snuten ta er, era dumma jävla! Någonting som är mycket populärt på TV är naturprogram. Det är någonting som folk ofta ringer. Just nu, men det är... Vad är du på med? Vars! Det där är filmkassetten i filmkameran, så han strasslar inte ut mot uppkastet, så slår man... Ja! Oj, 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 som hoppsan. Ja, då läs bruksanvisningen. Nu är det dags att spela. Ja, jag känner mig rätt upplagt faktiskt, om jag får säga så. Du gör det? Ja. Mm. Kolla nu ska vi se. En liten rolig sak, ett förspel. Jaha. Oj, oj, jaha. Nu ser du här. Här har jag tre koppar. Ja. Två, tre. Ja. Sen har du den härliga saken, vet du det? Ja, det är en gay kebab. Fan är du sitter och säger? Ja, det är en gay kebab. Ja, en tablett man käkar mot tandröta. Ja, det gör jag. Jag lägger den under en kopp och sen håller jag på att säga simsalabimsilab och så ska den försvinna. Så ska du peka om den ligger under för kopp. Ja, ska jag börja nu? Kan du vänta lite tills jag får hålla på? Det var kul. Ja, det är en grej i varv det där. Det stämmer bra, ja. Vad håller du på med? Skit, glaset. Det var roligt. Så jävla kul är det, vänta. Det är en gay kebab. Förbannade jävla piller. Och mästaren. Åh, fy, fy, bubblan, det var inte gott. Hä, hä. Jag tog min lunch nu när chefen är borta. Ja, man kanske skulle Toras fråga om man kunde få ställa lite bord kanske. Ja, det är inga problem för jag är hovmästare här på krogen. Ja, jag ser det. Mm. Ska vi se, jag hade en penna här. Där har jag. Ja, jag har tre barn. Ja, så intressant. Mm. Tre av varje har han. Jaha, jag tycker ni verkar så inlismig. Nej, de heter Göran och Göran och Göran. Ja. De är väldigt, väldigt vackra. Jag kommer ihåg Göran. Jag tror det var 3 år sedan när han skulle gå till skolan. Och då slängde de snöbollar på honom för att de sa att hans pappa bara... Jolla. Jaha. Det tycker jag inte om. Du vill ha bord, ja? Ja, tack. Kom då. Jaha, tack. Kom då. Nej, det här. Tudelidu, tudelidu. Kom då. Hej och välkomna till mitt lilla medicinska program. Aj, jag har ont. Och idag har vi här den världsberömda bakteriologiska forskaren Svullo. Som ju är mycket sensationellt gjort en upptäckt när det gäller grönsnor, dagens sjukan. Ja, ni har ju lidit själv av den här sjukdomen i många, många år. Ja, det är... Aj, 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 aj. Åh, titta, det kommer inte mycket stor. Jag har ju då hållit livet sedan jag var 16 år. Sedan jag var 16 år, jag har försökt hela tiden forska det här. Jag har kommit fram till att det beror på att bygga lakris. Jaha, ni... Oj, du ser det. Oj, du får ursäkta lite. Jag måste tyvärr gå, jag måste ta min analoglon. Men har det så bra, det är kul att vara i sändning så här så att jag får framföra att det är många som har det här problemet. Och bli inte upprörd över att jag ringer på dörren och kommer hem och hjälper er. Hej. Ja, vi återkommer alltså nästa vecka i Hej, jag lider. Ett litet program om diarré och andra små sjukdomar vi ska ta upp nästa vecka. Vi får alltid väldigt fin uppmärksamhet och mycket fin kritik från socialreportage vi gör på TV. Nu är det dags igen för socialreportage på TV. Och nu är det dags igen. Här kommer det. Jag kom loss! Aj! Ja, vi befinner oss här, ja. Vi befinner oss alltså här på Svenska Raketers Institut, Sverak, och vi har Svullo här. Det är alltså så att ni stoppar upp raketer i stjärten. Ja, vi drar upp stora rör i röven som bara står på... Och tyvärr, jag måste gå. Jag möter dig med kommunfullmäktige. Aha. Men har det så bra. Det är alltid kul att träffas. Mm. Hallå, ligger vi ute? Hallå? Hör du mig? Ja. Kan jag få Kaknäs? Det blir något jävla fel. Snart ska vi till Oscars nomineringen. Hallå? Agne! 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 Agne på plats. Ja. Ja, nu har jag Agne. Nu har jag Agne. Ja, ta över. Ta över. Oscars nomineringen med Agne. Sverige. Vi kör. Ja.
Här är alltså Agne på plats i Hollywood där vi bevakar Oscarsgalan. Där ju sensationellt Madeleine Brando har vunnit på 12 poäng. Alltså även kärleks-Oscaren tillsammans med Steve Luttendutt. Och vi har dem här, vi kanske får höra lite grann hur det har varit. Marlon heter jag. Ja, var det lite svårt med sexscenerna? Jag har hört att ni hade väldigt stora trosor. Marlon! Jaha. Ja, jag ser att ni har smygfuskat lite här. Ni har alltså, det är höjden som gäller år alltså. Jag heter Marlon. Är du dum i huvudet? Ska jag bokstavera för det? Ja, tack. M-A-C-L-O. Marlo, Brandon. M-A-B-L-O. Marlo Brandon alltså. Marlon heter du. M-A-H-G-O. Margo. Margo Brandon. Jag tröppar. Ser du inte vem det är? Svullo. Ja, det är dum i huvudet. Ja, får jag stryk nu? Ska vi? Nej, jag vill inte det. Full. Aj, aj, aj. Ser du vad det här är? Ja, en näve. Ja, hallå, ursäkta. Oj, ja, jo, det är så att jag skulle kunna tänka mig att få köpa en liten gitarr faktiskt. Ja, det är väl därför jag jobbar i en sån här gitarraffär. Jaha, då har du, vad säger han här? Ja, jag har ju gått en sån där. Alltså? Ja. Ja, man kanske skulle ta och prova lite då. Ja, det vill, har du gått någon skola eller? Ja, jag har gått Hagströms 3 veckors. Jaha, ja. Sända och försörja om du har någon häng i tonen. Vimse, vimse. Har du lärt att spela efter radion? Ja, har du verkar ha fått med dig störningarna också? Jag tycker inte riktigt att den var riktigt stämd faktiskt. Man kanske skulle kunna få lite stämd om man tar fråga det. Står du och driver med? Jag är gitarrarbetare. Jag kan aldrig... Du tycker den inte är stämd? Nej, inte riktigt. Då ska du ta och stämma upp den lite. Jag har special tools här. Jaha, så intressant. Ja. Jag vill hämta upp dem här. Jaha, ja. Hur ser det går till, ja. Det var viktigt att få bort fettmassan som ligger runt. Jaha, jag har redan att det är liksom lite tendens till... Ojsan hoppsan, jaha, vi ska se här. Nej, jag är inte riktigt nöjd faktiskt. Jag tycker nog att man skulle kunna tänka sig... Fan, det ska inte vara någon bekymmer här, den är ju ny. Ja, vi kanske ska prova en annan liten tendens då, vi får se. Så, nu ska vi se. Ja, det var med... Där har vi den där. Jag tycker, vad kostar den? 5 spänn tar vi på den. Jaha, vad trevligt. Tack, då är det garanti. Ja, det är det. Ja. Tills du kommer utanför dörren. Ja, tack så mycket tack så då, också. Tack. Nej, ta mig fan dum i huvudet. Det är alltid kul att göra affärer med Anna Holbeter. Dum skalle. Ja, hej och välkomna till lilla program 2 om tablett som idag ska ta upp hur det är våra sinnessjukdomar. Vi finner oss här utanför ett av Sveriges mest berömda hispor. Och vi kommer här att få se världens i särklass sinnessjukaste man, Svullo, som har kommit ut idag. Var 12 år kommer han ut en minut. Och vi ser här hans lilla 60 sekunders runda, hur han kommer. Vi kanske kan få höra hur det är att vara så här sjuk som ni är egentligen. Oj, vi får inte gå ut i gatan. Nu ska vi nog ta och vända lite här. Ska vi se. Så ja, så ja. Jag förstår att ni har fått väldigt ont i huvudet av den här medicinen. Kan det stämma? Aha. Och hur länge har ni bott på själva hospitalet? Ja, jag tror inte att vi kommer att kunna få så mycket mer vettiga saker ur honom idag. Han är lite sliten. Så vi återkommer nästa vecka i 2 en tablett. Så vi ska ta upp för det var ensamstående. Ja, jag var det. Du är i resebyrån. Jaha, ja då kanske man skulle tolas ta och be om man kanske kunde få resa lite. Ja, det stämmer bra det. Du vill resa långt, kort, sidan, höger, vänster, varmt, kyligt. Säg ja, vad du vill. En liten resa hade jag tänkt mig. Alltså en liten kort resa kanske. Ja, det skulle vi kunna ordna. Jaha. Så bra ut. På vägen dit, någon förtäring, kaffe, dricka, kaffe, dricka, kaffe. Ja, en kaffe kanske skulle sitta ganska bra faktiskt. Det skulle sitta ganska bra. Det ordnar, vi tar av hatten så här. Jaha, det är väldigt trevligt. Jag har just fått hem det från en god vän som tog hem det här. Jaha. Vad är det för smak tycker du? Kolumbianskt. Det stämmer bra, det stämmer mycket. Varför det är en kolumbianskt? Så, nu ska vi flyga. Nu är det väldigt bråttom. Jaha. Då vill jag att du vill behjälpa att du studsar ner för att det kan komma luft. Ja, och så. Ja. Oj, vad det går. Jag får vänta lite, jag får ingen klartecken, någon clearance där. Nähä. Okej, nu börjar vi. Oj. Känner du att? Ja, jag känner att det går. Okej, nu åker vi. Oj. Nej, dum i huvudet. Lätt lura. Nästa. Ska vi ha C? Ska vi ha en liten bit där så jag ska sitta så ska man liksom... Wow, tjena brorsan! Ojsan! Jaha. Vilken flummig pryl, va? Ja, det är en liten flygplansmodell i balsa som jag håller på att bygga. Så jag har... Ja, den är väldigt fin, det är en Cessna.
Och det är en ömtålig, det är mycket saker på den, va? Ja, det är faktiskt hela 250 bitar som man ska limma ihop liksom i små olika anvisningar. Så flyger man med den. Oj, får man med och bygga lite? Nej. Men jag kan få titta på den i alla fall lite, så här, lite närmare. Ja, du får kan göra det. Titta lite kan du få. Vad lätt den är. Ja, den är gjord i balsaträ den liksom. Ja, är du rädd om den? Ja, det är det finaste jag har byggt i hela mitt liv faktiskt. Oj, vilken otur. Jag ska räkna ihop. Många bitar var det, sa du? Ja, det var 250 bitar från början. Mm, det ska vi nog. Åh, wow! Lim! Den du, jag skruvar upp hela skiten. Åh! Jag måste flyga! Igen, ja, mamma, det har han. Ja, låt den ligga. Ja, han får ligga där. Nu går jag ut i kök och så lagar jag mamma. Ja, jag är lite hungrig faktiskt. Det vore rätt gott, tycker jag. Ja, det gör jag. Åh, oh, Spitfire! Åh, oh, Normandie! Tack. Ja, så fin liten Ferrari jag har köpt. Oj, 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 hej kompis! Ojsan. Oj, vilken ball Ferrari, va? Ja, jag tycker nog att ni är allt väldigt lik min brors Volvo. Va? Att det, nej, jag är bara här på semester. Aha, vill du leka med min bil? Kan, jag har köpt en Ferrari. Ja, vad kan, fin det, se. Oj, kom, titta. Oj, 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 oj. Den är ovärderlig nu. Ser du inte vem det är? Svullo! Ojsan, ojsan! Öppna dörren, Holmen. Ska du vinna, mamma, ska se så. Ja, ja, då åker vi då så kan du gå ner på trappan. Så. Hej då! Du får hit hunden, ska jag ha. Nej. Titta, en kvarting. Den där. Jo. Sprit! Jävla pack! Hej och välkomna till 2-1 Rap. Idag ska vi ta och lära oss lite grann om olika sorts träningsmetoder. Vi kanske kan få höra, oj vad det går till här. Vi ska få höra, ojsan, vilken sorts träning som, oj, vi kanske får, kanske kan få höra lite grann vilken typ av... Kommer du upp där nu igen? Håller på med intervallträning? Ja, intervallträning heter det. Va? Intervallträning. Det är intervall. Vad säger du? Det heter intervallträning, inte intervallträning. Nu provar jag i alla fall! Jaha, blir man bättre av den här fortsättningen? Ja, det vet fan, nu står det väl under magasinet. Jaha, hej! Jag skulle vilja spela lite kort, men jag tror du såg det kanske. Ja, då har du kommit till rätt ställe. Det kan... Så, jaha. Och nu, ursäkta, ja. Jag låg i lumpen så testade han nervgas på mig. Jag förstår. Du vill spela? Ja. Check it out. Ja. Får jag en 10? Jaha, det går bra. Varsågod, jag är 10 kronor. Ja. Då ser du, så tar jag en markering. Ja. Lägger där. Hur känns det? Jo, tack, fint. Ulva! Oj, jaha. Ja, det sa jag förr, då vann jag igen. Vi kör vidare, va? Oj, jag var lite sen där, tror jag. Ja, du var lite sen där också. Det verkar dina föräldrar också ha varit. Ja. Ja, då tar jag en till, lägger där. Ulva! Oj, jag missade lite där. Vilken otur, det var nära. Ja, du kan dubbla insatsen. Ja, jag tror att tre, fyrdubbla insatsen faktiskt. En, två, tre, fyra. Vi tar fyra. Ulva! Jaha, oj. Jag var lite sen, tror jag. Men jag tror jag har chansen nästa gång. Jag tror jag satsar 50 kronor faktiskt. Oj, du var lite sen där, vet du. Du måste vara snabb, vet du. Två, tre, fem. Ulva!
Ulva, då vinner jag dem. Jag sa Ulva. Nej, Ja, lugna ner dig för fan, är häcken full, det är värme och allt för fan. Sen att få din jävla biff, vad fan. Det står alltid salt i skiten för så lite drag. Fan. Ja, visst fan, jag måste ha smör i bytena, för fan, och steka hans. Det fan, jag börjar svinga i bytena, ja, för fan, det verkar bra. Ägg. Ja, för fan, ta ett HF och få prålsa lite så här, för man liksom bara, fan alltså. Ja, det ser bra ut då. För fan. Nej, för fan. Riktig jävla gratinering måste ju vara på bitarna, så där ja. All right. Okej. Okay. Hallå, ligger vi ute? Hallå? Hör du mig? Ja, kan jag få Kaknäs? Det blir något jävla fel. Mm-hmm.